Okej, okay, som en fortsättning då på det som Niklas pratade om med symmetri och det starka programmet. Så in på 80-talet så dyker upp några fransmän i det här övergripande fältet vetenskap och teknikstudier som håller på att växer fram. Delvis i dialog och men också som en reaktion på det som David Bloor skriver om symmetri och symmetritesen och det perspektiv på vetenskap som från samhällsvetenskap och humaniora då som så att säga har dominerat under 60, 70, 80-talet är ju just historiker som Kuhn och sociologer, samhällsvetare som David Bloor då som Niklas pratade om. Och då kommer det ett gäng fransmän som kurslitteratur här har vi ju då Michel Calons text, men han jobbar tillsammans med en kollega som heter Bruno Latour som är idag är en ganska så känd filosof i de kontinentala kretsarna. Och de jobbar på en vad ska man säga, en ingenjörshögskola är de anställda som sociologer, typ. Fast de är inte riktigt sociologer, men det är den här École du Mine, typ gruvskolan, ja. Som, ja, just det. Elitskolor, ja. Men École du Mine i alla fall, som är en teknisk högskola, skulle vi säga, som Chalmers ungefär. Har ju kanske då en lite friare attityd till vad som är liksom den standardhumanioran. Så de är anställda där som en slags sociologer. Och det som de får i uppgift är att undervisa ingenjörer, framför allt blivande ingenjörer, men också att forska om så att säga tekniken och vetenskaperna, sociala aspekter. Och det får de göra ganska så ostört, men då så får de tag på Bloor och de så att säga brittiska vetenskapssociologerna och de läser. Och sedan så kommer de på några egna underfundiga sätt att hantera detta. Och här ser vi ursprunget till det som ibland kallas för aktörnätverksteori eller översättningssociologi, som då är ett nytt sånt här perspektiv på vetenskap, vetenskap och samhälle, vetenskap och forskning och så vidare. Och en sån sak då som tas upp i den här artikeln som ni ska läsa är en kanoniserad och berömd artikel inom fältet vetenskap och teknikstudier. Kanske en av de mest kända enskilda artiklarna, den som handlar om musslorna i Saint-Brieuc och forskningen kring musslor i Frankrike. Och den här texten är dels då lite så har blivit en klassiker, ofta citerad eftersom den definierar det här med generaliserad symmetri på ett ganska så rakt fram sätt. Och generaliserad symmetri då kan man se som något av ett svar på David Bloors vanliga symmetri eller symmetriteser. Så de här fyra punkterna som Niklas tog upp motsvaras här utav ett annat perspektiv som både har vissa likheter men framför allt har ganska tar det avstamp emot det perspektivet kan man säga. Och den här artikeln, här finns det då, och det här är ju kanske mera utav, om man blir intresserad av detta får man läsa modern vetenskapsteori i sina fulla kurser, men det här kan man då se en kritik utav det starka programmet och en mer allmän kritik till sociologin i allmänhet. Och de här då, Latour och Calon som sitter där på École du Mine och är anställda som någon slags inhouse-sociologer, vänder sig ganska mycket emot den franska och den internationella sociologin och deras sätt att sociologiskt förklara vetenskap och teknik. Här sker det mycket och om man är intresserad så finns mycket litteratur att läsa här som publiceras under 80-talet. Så det som Latour och Calon vänder sig emot är att när sociologer tittar på forskning och teknik så tänker de fortfarande som
bara som sociologer. Det vill säga, varje gång det sker en vetenskaplig kontrovers eller en vetenskaplig utveckling eller en ny teknik lanseras, så tänker sociologerna enligt Latour och Calon i sina vanliga terminologier. De tänker att ja, men det har med människors värderingar att göra, det har med människors livsstilar att göra, det har med människors sociala klass att göra, till exempel huruvida man anammar en ny teknologi som konsument eller om man väljer att tänka på ett speciellt sätt om forskning eller inte. Och Latour och Calon menar att nej, men det där funkar inte. Vi kan inte reducera vetenskap och teknik, som ju handlar om naturen, naturlagar, fakta, teknik, teknologiska system och så vidare, till att bara vara en fråga om människors sociala liv. Det är inte enbart de sociala faktorerna som avgör om ett vetenskapligt faktum eller en forskningsresultat eller en teknologi så att säga vinner acceptans eller så att säga då misslyckas att vinna. Så varken framväxten av vetenskap eller teknik kan vi bara förklara med sociologiska förklaringsmodeller, helt enkelt. Så det här är då en kritik mot Bloor och mot vetenskapssociologin som vi läste på vid förra tillfället, alltså Merton Mannheim och så vidare. Det sociologiska perspektivet. Det är en sån sak som delvis kommer fram ganska tydligt i den här artikeln. Och speciellt om man läser fotnoterna som då hänvisar till väldigt kanoniserade sociologer som Bourdieu och Touraine och sådana saker då, som är stora franska sociologer vid den här tiden. Utan det som då Calon och Latour, och i det här fallet då så får vi väl bara prata om Calon här eftersom han är ingen författare till den här artikeln, säger att istället för att tänka om samhället sociologiskt och sedan tänka vetenskap och teknik sociologiskt, så ska vi ha en mycket mer öppen attityd till vad det är som avgör om forskningen lyckas eller misslyckas, om en teknik lyckas och blir spridd eller om den misslyckas. Fakta och artefakt, den processen, den ska vi, måste vi närma oss utan en, så att säga, ett perspektiv som är inlåst i den sociologiska fållan. Och då måste vi tillämpa en slags metod som vi kan kalla för fri association, kallas den i den här artikeln. Vi måste följa både icke-människor och människor i, så att säga, när någonting blir till, utan att så att säga ha ett på förhand givet register för hur vi ska tolka detta. Och ett annat sätt då, ett annat begrepp som det här kallas för, är då översättningssociologi. Och detta är då inte den lingvistiska eller språkvetenskapliga översättningsbegreppet, utan översättning handlar om hur man översätter intressen, helt enkelt. Så att när man vill få någonting gjort, så översätter man intressen. Så att då, till exempel den här undervisningssituationen då, här finns det så att säga, det är en punkt där ni har intressen av att lära er saker och få poäng och få en examen, och jag har så att säga intressen av att få min lön varje vecka och kanske göra en hyfsad akademisk karriär innan jag går i pension. Och då så kan vi så att säga nå konflikt eller konsensus beroende på hur vi tillsammans översätter det här till och gör det till ett gemensamt problem. Hur influerad skulle du säga att Calon var av hermeneutiken? Jag tycker att det låter som att det finns en hel del paralleller mellan sättet att tänka. Calon och Latour gör inte i sina skrifter några explicita referenser till den här tyska hermeneutiska traditionen, utan snarare så kommer ju de, är ju en lite senare än de här franska
teoretikerna som Foucault, Deleuze, Althusser och sådana här saker då. Så att de hänvisar ju framförallt till semiotik och den här typen av litteratur, men också är influerad av pragmatism från James och Dewey och så vidare. Och Peirce. Så det kan man också titta lite på. Och sen så har de ju då Michel Serre, som också är en fransk filosof, vetenskapsfilosof och så vidare. Och sen då blir de ju, är de ju också influerade av Bloor, Edinburgh-skolan och de så att säga vetenskapssociologerna. Tittar man i referenslistan här så ser man mycket till både Merton och Mannheim och alla möjliga typer så här. Men när det kommer till deras, så att säga, man vill spåra lite tidigare intellektuella rötter, så är det ju framförallt den här liksom semiotik och pragmatik. Pragmatism egentligen då. Mm. Och då så tänker sig, istället för de här fyra principerna som Bloor har, så ställer Calon upp tre principer istället. Och varav den första då egentligen, principen om agnosticism, är ju egentligen samma sak som Bloors princip om opartiskhet, det vill säga vi ska förhålla oss opartiska när vi studerar vetenskap och teknik. Ska vi förhålla oss opartiska utifrån vad aktörerna säger och beskriver sig själva och sin omvärld. Så att när vi tittar på olika aktörer i forskningspraktiken, så ska vi låta dem definiera sig själva. Vi ska inte gå in och säga att nu tänker du så, och nu, det du säger här betyder egentligen någonting annat. Så blir det ju om man har ett teoretiskt perspektiv på, så att säga, ett tolkande perspektiv redan på förhand. Utan vi ska så att säga vara agnostiska och opartiska i förhållande till att säga att en forskare kommer fram till ett resultat och en annan forskare kommer fram till ett annat resultat. Då ska vi inte välja sida, vem har rätt och fel här då? Utan vi ska så att säga ta deras beskrivningar, och det är det som vi ska analysera, men vi ska liksom inte värdera dem. Det här är ju ganska likt det här första då, Bloors opartiskhet. Men sen blir det då en tydlig skillnad här. Då är det principen om generaliserad symmetri. Och den då, menar Calon, handlar om att samma förklaringar ska användas, inte bara utifrån rätt och fel som symmetri, så att säga, vi förklarar rationalitet och icke-rationalitet med samma register, utan vi ska använda samma förklaringar för att använda oberoende om aktörerna är sociala, tekniska eller naturliga. Vi ska bara se hur intressen översätts oavsett vilken typ av intressen det rör sig om. Och det här kommer då, är ju det som sedan de här musslorna då blir ett exempel på. Att vi tänker oss då att inom standardsociologin så säger vi så här att om ni är aktörer här och ni agerar olika saker, ni kanske går och köper en kopp kaffe eller ni gör på det ena eller andra sättet olika val i era liv, så förklarar vi det som att ni är sociala varelser. Vi säger att Niklas, han har gått och köpt en blå tröja eftersom blått anses vara på modet nu för tiden och så vidare. Kristoffer däremot, han kör mera på den här liksom Adidas-ränderna här, eftersom det är liksom, han försöker vara lite ungdomlig eller någonting sånt där. Eller att jag inte hade något annat rent att ta på mig på morgonen. Så vi tänker så här att sociala aktörer, människor här ute och grupper av människor, grupper av studenter här ute som beter sig på ett visst sätt, de använder vi sociologiska förklaringsmodeller för. Men däremot om vi ska förklara borden och stolarna här inne, då är det teknik i någon mening. Och då så förklarar vi inte dem på samma sätt som vi förklarar människor. Det är ganska uppenbart så där. Eller om vi ska säga då att fåglarna här ute som flyger, om vi nu säger att de är naturliga i någon mening, trots att de bor i en megastad som är en megateknisk uppfinning, så tänker vi att de måste vi ha ytterligare ett nytt språk och en ny, så att säga, sätt att beskriva. Och vi måste göra skillnad då. Människor, bordstolar och fåglar, de kan vi inte beskriva som om de vore samma sak eller på samma sätt överhuvudtaget. Där måste vi göra en åtskillnad i, så att säga, deras identitet som en essens. Vi kan inte säga att stolen vill någonting. Eller vi kan inte säga att stolen känner på ett visst sätt.
vi kan inte säga att fågeln där ute har en åsikt, till exempel. Det vore ju så här väldigt konstigt. Men då menar Kanon så här, att ja, det låter ju lite lustigt då, men när vi tittar på ett händelseförlopp, när vetenskapliga fakta blir till eller inte blir till, eller när en teknologi byggs upp, designas och antingen slår igenom och blir populär, så som bord och stolar har blivit, eller blir opopulära, som typ, vad har vi, Tamagotchis är det ingen som använder längre, eller vad heter de här. Innan man blippade och sånt här så hade man ju cashkorten på 90-talet, kommer ni ihåg dem? Ja, precis. Man kunde ladda dem med max 200 spänn, tror jag. Och sen så kunde man bara, det var ju liksom en föregångare till blipp liksom. Man behövde inte slå någon kod och sånt. Och de var liksom populära i 1,5 år och sen bara totalt försvann dem. Så det finns en massa exempel på tekniska innovationer som så att säga totalt havererar. Men något mer bra exempel? Jo. Idag så ser vi det som ett felaktigt spår och flogiston, eterdriften, etervinden är ett sånt här inom fysiken. Långt in på 1900-talet, inte jättelångt in, men en bra bit in på 1900-talet så forskar man fortfarande om eterdriften. Och man tänkte sig att det fan sådär. Så, men då menar Kalon att vi ska ha generaliserad symmetri. Det innebär att vi använder samma språk för att beskriva vad som är de centrala aktörerna i en vetenskaplig eller teknologisk kontrovers. Och det där låter extremt generellt, och det är det som den här artikeln då därför behöver, det här exemplet om musslorna i Saint-Brieuc som ska så att säga iscensätta det här begreppet då. Men här då, som också då, här har vi tvåan och trean svår att hålla isär här, men det här är också då principen om fri association, och jag var tvungen att citera här i texten så här. Så här, då säger Kalon, abandon all a priori distinctions between natural and social events. Så här har vi då här med förklaringar, och här är det då distinktionerna, vi ska inte tillskriva essenser, utan när vi sen då har, vi har en massa såna här regionalontologier. Det finns något socialt här, det är samspelet mellan oss människor. Och sen så finns det teknologiskt, ja men det är sättet som det här huset är uppbyggt och borden och stolarna och lamporna och projektorerna och internet hit och dit. Och sen så har vi naturen som är där ute så parar sig skatorna. Enligt naturens lagar om evolution och om hormoner och sådana grejer. Så då har vi liksom tre olika domäner, och de här tycker vi är väldigt viktiga att hålla isär, eftersom om vi börjar blanda med dem så blir det liksom konstigt, och en positivist skulle säga att då blir det bara metafysik här. Vi måste använda det exakt rätt ordet för att koppen faller här. Vi kan inte bara säga att koppen faller, vadå faller? Människor faller. Det är en fråga om gravitation här och så vidare, och luftmotstånd och exakta vetenskapliga termer. Men Kalon menar då, okej, så kan vi tänka om enskilda objekt när vi försöker isolera dem, eller om vi ska förstå en större process. Forskning är en process, och då så måste vi vara i en sån här form av fri association. Så då kommer man till Kalons fallstudie som utspelar sig på 70-talet. Och i den här, så att säga, ja, idag så skulle vi säga att den är något av en historisk berättelse. Men det finns då en process i Frankrike där man på 70-talet försökte att få den här typen av musslor, pekten maximus är dess vetenskapliga begrepp, att på ett flertal ställen i Frankrike längs nordkusten och västkusten, alltså i Normandie och Bretagne, så försökte man börja odla de här. De här förekommer i en annan subart naturligt, men ett stort problem som man hade är att man överfiskade de här, och när det var kallt väder så reproducerar de sig inte. Så vi fick en brist på sådana här musslor, trots att de var väldigt populära att äta, speciellt kring jul i Frankrike. Jag vet inte, jag har inte varit i Frankrike över julen och sett den här
Men det är lite som att vi äter julskinka. Det är en hög åtgång av grisar och andra saker. Ål äter vi till exempel på jul, i alla fall i Skåne som jag har halva rötterna ifrån. Och det är inte särskilt hållbart. Vi har ett liknande problem här på 70-talet i Frankrike. Och då så har de här, här är från rapporten, det här är en av de få referenserna som jag hittade i referenslistan här till en originalrapport, men man kan googla på den här och läsa den. Då hade några franska marinbiologer varit i Japan, och i Japan så lyckas man odla just den här pekten maximus och hade gjort det ganska länge. Så man lyckades stimulera detta, och vilket gjorde att man fick en stabil tillgång till musslor. För att sådana här musslor äter man visst i Japan också. Kanske det som är liksom länken mellan det franska köket och det japanska köket. Det är liksom att båda äter rå musslor. Däremot så äter man inte så mycket rå fisk. Det är först när vi kommer upp här i Skandinavien som vi har börjat äta sill och sådana grejer. I alla fall. Och det här är att de här forskarna sätter igång och tänker sig då att om det här funkar i Japan så borde det här funka i Frankrike också. Och då löser vi en massa bra problem. Så deras forskningsprojekt helt enkelt har en slags frågeställning. Kan vi få pekten maximus, denna mussla, att på samma sätt som i Japan planteras ut och få att växa till sig och reproducera sig, så att vi kan få en stabilitet i musselproduktionen. Och i den här då när vi tittar på den här forskningen då som sker på 70-talet, så säger Calonne, det finns tre stycken centrala aktörer i den här berättelsen. Så vi har först och främst forskarna då. Det är de som tar initiativet. Calonne kallar detta för att de är primum movens. Forskarna är de som sätter igång den här processen. De har varit i Japan, de kommer tillbaka till Frankrike och sen så startar de upp det här forskningsprojektet. Troligtvis med säkert något stöd från någon forskningsråd eller om de gör det i sina tjänster. Och det här är vad de vill göra då. De vill forska om detta. Men när den här forskningen då ska så att säga sätta igång sina experiment, så har de då andra aktörer som drabbas eller affekteras på ett eller annat sätt. Vi har fiskarna, det vill säga de som fiskar upp musslorna, de som livnär sig på detta och tjänar pengar på det och befinner sig i Frankrike. Det är alltså en, så att säga, några som påverkas av forskningen helt enkelt. Och sedan då har vi musslan som sådan, som så att säga då ska gå med på att föröka sig och spelar en avgörande roll i om forskningen lyckas eller inte. Det vill säga, kan den här musslan så att säga övertygas att göra samma sak i Frankrike som ni gör i Japan eller inte? Och då så ser vi då att här har vi liksom tre stycken helt ganska olika aktörer. Vi har en sak som vi kallar för natur. Musslorna är naturliga i någon mening. Vi har en grupp yrkespersoner som jag tror att det mest är män som var fiskare, åtminstone på 70-talet i Frankrike, men jag kan inte svära på detta. Och sedan så har vi då en grupp här som forskare helt enkelt, som vill ta reda på och skapa fakta om världen helt enkelt. Och då blir så att säga den här frågan, här är en ytterligare liten bild på denna mussla som är mera realistisk, pekten maximus. Och kan den då så att säga odlas i Saint-Brieuc, som är en bukt i norra Frankrike i Normandie? Nej, Saint-Brieuc, har det blivit Bretagne då? Det är på gränsen. Saint-Brieuc är på norra kusten. Men jag vet inte om det är Normandie eller Bretagne, för att gränsen går en annanstans. Ja, det är en fråga. Det är inte essentiellt. Och då kommer vi till det här med, då med översättning av intressen. Och eftersom det då är forskarna här borta, det är de som då sätter igång den här processen med frågeställningen. Kan pekten maximus, denna mussla,
förankra sig själv. Så när man så att säga ska odla en mussla så har du först så sker en befruktning, det vill säga någon form av spermieceller möter någon form av äggceller här, och sedan så är det larver, alltså musslan är i ett larvstadium då den är helt oskyddad, då måste den så att säga vara, den har inget skal ännu. Och sedan då växer den här larven och sen efter ett tag så förankrar den sig i havsbottnen och med ett sånt här skal, som det här vackra skalet då, som man kan hitta uppspolat på stranden i Normandie. Och dit, jag funderar på att åka dit i sommar på semester. Så frågeställningen är, kan den här nya japanska musslan förankra sig och genomgå hela stadiet av reproduktion? Och för då, så att säga, att få ett svar på den här frågan, helst ett positivt svar, eller ett svar överhuvudtaget, det är fortfarande en öppen fråga, så måste forskarna få de här andra aktörerna, musslorna, fiskarna och det vetenskapssamhället då, att ta sig igenom den här då obligatoriska passagepunkten som den här frågeställningen så att säga bildar. Och för att göra det så måste intressen översättas. Det är det som är översättningssociologin här då. Så varför ska forskare bry sig om detta? Varför ska fiskarna bry sig om detta? Varför ska musslorna bry sig om den här obskyra forskningsfrågan som forskarna har kommit på? Då måste det till en process. Och då så finns det då olika saker som hindrar forskarna att få de här olika aktörerna att passera just genom deras obligatoriska passagepunkt. Så det som man ser här på bilden är då att vi har ett problem här. När vi planterar ut de här larverna så dyker det upp olika predatorer här. Bland annat så äter sjöstjärnor och säkert olika fiskar äter upp larverna. Det blir ett första hinder då som ligger på musslans nivå. Och sedan har vi då fiskarna. De har inte världens stabilaste ekonomi. Och problemet är att de här fiskarna, de måste så att säga hålla tillbaka med sitt fiskande ett tag. De får inte gå in och bara ta upp allting som de får hela tiden. För då blir det inte tillräckligt stabilt för musslorna att i lugn och ro förankra sig på havsbotten, växa så stora så att de kan sätta igång en liksom naturlig reproduktion. Så vi måste hålla tillbaka fiskarna här. De får inte tänka kortsiktigt att om jag åker ut nu med min båt så kan jag plocka upp 5 kilo musslor som jag säljer på marknaden och sen så har jag pengar till att köpa en god flaska vin och en baguette eller vad man nu äter. Man äter ju mycket brioste från det här området och dricker calvados och äppelsider. Så det är vad en fransk fiskare äter, kanske. Eller så äter de typ Chinese takeaway som alla andra. Så det är ett annat problem då för att få dem att komma dit. Och sedan då så har vi vetenskapsforskningssamfundet då. Det finns, där forskningen har inte gjorts tidigare. Det är ingen som vet om det går att transportera den här tecten Maximus. Och det finns heller ingen tidigare forskning som varken säger bu eller bä kring detta. Utan forskarna här som sätter igång den här processen ger sig in i ett nytt, helt uncharted territory, outforskat område. Och varje gång vi kommer med helt nya forskningsresultat så stöter man alltid på lite motstånd här. Det kommer att finnas forskare här som i the scientific community som kommer tveka om detta. Så det så att säga forskarna måste göra här är att försöka överkomma de här problemen. Och då, så när man tittar på den här då, så kan man dela in den här forskningen i några faser. Och det som första som händer då i den här processen kallar man för intressement eller intressifiering, att intressera någon.
Så forskarna måste först och främst ge sig ut och förklara för fiskarna och förklara för sina forskningssamfundet varför detta är så att säga någonting som de kommer tjäna på. Så de måste gå ut och så säger de till fiskarna, men om ni bara låter oss forska här och lämnar de här larverna i fred, så kommer vi öka det här beståndet, vilket gör att ni kan stabilt räkna med att det alltid finns musslor där, så att ni får liksom ett i lång sikt så kommer ni tjäna på detta. Och forskare då, här kommer vi med nya resultat. Vi kommer föra forskningen om musslor och musselodling framåt. Och sedan då musslornas intressen av att föröka sig måste också översättas. Så forskarna måste övertyga och intressera musslorna för att om vi gör de här fina näten och linorna och bäddarna, så kommer vi skapa till er en gynnsam och trevlig miljö att leva och föröka sig inom. Nästa steg handlar då om att enrollering kallar, det här är ett militärt begrepp där man enrolleras, men i det här fallet då så är det begreppet roll, det vill säga att man tillskriver roller till de olika aktörerna. Och i det här fallet då så ska vi tillskriva pekten maximus en viss typ av roll, som någon som förankrar sig på havsbotten, reproducerar sig och växer till och korallifieras. Det är alltså när de skapar det här skalet så att de blir så här stora kanske och kan säljas på marknaden i Paris. Fiskarna måste spela rollen av att vara återhållsamma och tänka långsiktigt. Ni måste vara lite mer rationella nu. Tänk inte bara på den där billiga flaskan Calvados som du kan köpa om du tar upp musslorna nu, utan tänk på att du kan renovera taket om du skulle få en mer stabil inkomst ungefär. Du ska spela rollen av att den roll som vi tillskriver dig. Så detta kallas då för enrollering. Det vill säga när vi försöker få någonting gjort här, så måste forskarna se till att stabilisera människors roller helt enkelt. Ungefär som en regissör måste stabilisera rollerna i ett teaterstycke, så måste man stabilisera rollerna här i detta forskningsprojektet då. Och sedan då så finns ett annat stadium som och de här kan man säga att de här behöver inte alltid vara i tidsordning här kronologiskt, utan snarare det här är snarare kvalitativa aspekter utav forskningens praktik. Det tredje stadiet då kallar han för mobilisering. Ja, det är också, det är ju framförallt ett militärt begrepp, men det vill säga när vi sen ska få saker gjorda enligt ett schema, så måste vi få människor att göra, människor och icke-människor att göra det som vi enligt planen. Så här handlar det då om att man måste så att säga mobilisera fiskarna att hålla sig på land. Man måste få de här musslorna att förankra sig på olika linor och påsar och såna här grejer som man då använder för att få ut dem. Och man måste övertala och få forskarsamhället att acceptera detta. Ja, precis. Och gör det de har tillskrivits att göra i sin rollbeskrivning, om man säger så. Ja. Så om det första handlar om att man besätter en pjäs då för att ta den här med, för det andra handlar kanske om att nu så börjar vi akt 1. Tagning pågår ungefär. Men det som händer och så som den här historien sen slutar, det är ju att när vi väl sätter igång den här processen, så går det inte alltid som man har tänkt sig. Så att lyckas att stabilisera och skapa fakta och svara på den här frågan, kan pekten maximus reproducera sig i Saint-Brieuc-bukten? Problemet är då att när som helst så kan någon av de här aktörerna förräda, eller förräderi. Betrayal är det som begreppet som händer här. Och det som händer är att när det lackar mot jul, och då kan inte fiskarna hålla sig på land längre,
utan de ger sig ut. Trots att forskarna sagt att nej, ni måste hålla tillbaka här nu. Skippa fisket just nu så att de här kan reproducera sig. Men de ger sig ut ändå och kastar ut sina, hur man nu fiskar, de här vet jag inte riktigt, och förstör delar av det. Men också musslorna. Delar av dem vägrar att förankra sig på de här linorna. Det är de, så att säga, gör inte heller så som de har blivit instruerade av forskarna. Håll er fast på den här linan och väx er stora. Om någon anledning så släpper de greppet och den här forskningen lyckas inte vid det här tillfället på 70-talet. Nu vet jag inte hur forskningen har gått vidare sen om detta. Det kanske man kan läsa sig till på Wikipedia om man nu för tiden har lyckats med detta. Men just i den här berättelsen då, den här första fasen av forskning, så leder detta till att man, forskarna helt enkelt inte lyckas. Eftersom man inte lyckas hålla de här andra aktörerna i de roller och i de uppgifter som de har fått att göra. Det är Kallons artikel, men när ni läser den så finns det ju också fler saker, speciellt om man är intresserad av allmänhet här då, så kan man också läsa de många fotnoterna som har kommit till den här texten. Men det som händer här, för att summera upp lite då, det är att Kallon här tänker sig att om vi tänker så här, om vi tänker att vi inte, så att säga, om vi använder samma vokabulär här, vi måste översätta musslors intressen på samma sätt som vi gör med fiskare eller vetenskapliga kollegor, så får vi en friare association och vi får också att vi inte på förhand säger att antingen då, nej men det handlar bara om en social konstruktion utav hur forskare sinsemellan konstruerar verkligheten. För problemet är om vi bara tänker så och inte tänker på att man måste faktiskt bråka med världen. I det här fallet musslor, men om vi gör ett experiment så kanske vi måste så att säga tampas och brottas med atomer. Om vi är virusforskare så måste vi så att säga hela tiden förhandla med ett muterande coronavirus och så vidare. Och om vi ska förstå det som en hel process och forskningens villkor, då måste vi även inkludera de här typen av icke-människor eller teknologiska system i analysen. Jag funderar på den första agnosticismen. Den här att låta aktörerna beskriva sig själva och sin omvärld, det känns ju lätt att applicera på forskarna, fiskarna och det vetenskapliga samfundet exempelvis. Men hur tänker han sig att man ska applicera det på teknik eller på naturen som musklerna? Alltså, de är ju uppenbarligen en aktör här, men hur tänker han sig att en musla kan beskriva sig själv och sin omvärld? Mm. Eller ja. Hur liksom gör man det av den principen i det fallet? Så musslan kan ju inte beskriva sig i någon form av begripligt språk, såklart. Musslan kan inte tala eller skriva eller någonting. Utan det vi ska titta på är ju så att säga performances, som är ett bredare begrepp. Och det är därifrån som vi kommer till den här performativiteten från pragmatismen. Då. Mm. Så en vetenskap, en forskare kommer definiera sig själv som att jag är forskare och gör de här studierna. Här är mina fakta, här är mina maskiner och instrument, här är mina forskningsresultat och så vidare. Jag kommer prata om en viss sak. Mm. Och de här fiskarna här, de kommer prata om, ja men vi har alltid gjort på det här sättet, här är våra båtar, här är våra metoder, här är våran verklighet, att vi måste dra in pengar, det är inte så himla mycket pengar i fiska och sådana grejer, och jag måste ha, dieselprisen har gått upp till min båtmotor och så vidare. De berättar en annan historia. Men Petter Maximus här, där måste vi titta på att han kommer inte berätta någon språkligt begripbar historia. Däremot då så är det sättet som den här musslan agerar i förhållande till de här fångstlinorna och sättet som den då reagerar och interagerar med sin omvärld. Blir den uppäten? Kan den skydda sig från sjöstjärnorna som försöker äta upp den? Kommer den trivas i den här vattentemperaturen och så vidare? Så då, när det kommer till sådana här beteenden då, så
Det är givetvis så att vi inte kan få en berättelse av detta, men däremot så kan vi se på sättet som den här beter sig i vattnet, så kan den så att säga, kan vi tolka det kanske. När vi sen ska omvandla detta till en berättelse så får vi se att den där musslan gjorde inte så som forskarna förväntade sig att den skulle göra. De trodde, eller de visste inte, men de trodde att det skulle gå att göra på detta sättet. Det var det som var mitt problem då, om man skulle föra den här opartiskheten när man håller sig till naturliga fenomen som muslar. Mm. Men alltså, i tolkningen då, om vi ska med det, så lägger du in teorier och andra tankar om opartiskhet eller hur man ska förhålla sig. Så frågan är liksom hur, eller andra teorier liksom är lite tolkade. Så frågan är liksom hur opartisk eller hur agnostisk man förhåller sig till den här typen av aktörerna. Ja, precis. Det problemet som inte finns en lösning på i den här artikeln och som jag vet inte riktigt om det här perspektivet har löst sen, det är ju liksom, finns det ett neutralt eller opartiskt liksom, metaspråk där vi kan beskriva de här olika kategoriernas så att säga beteende och agerande på ett neutralt sätt. För eller blir det så att när det kommer till musslorna eller vad det nu är då, så kan vi bara indirekt så att säga beskriva deras agerande. Medan en forskare kan vi citera och en fiskare kan vi intervjua. Och då får vi så att säga en typ av material. Redan här så får vi problemet att här riskerar vi att bli asymmetriska. Om vi uttrycker oss på forskarnas villkor så har vi nästan tagit ställning för de här, men man kan också vara en fiskeaktivist här och avfärda det här som trams och det där som trams och så vidare och så väljer vi det här, eller så skulle man väl kunna vara i någon mening ta ställning för musslorna här om vi har någon slags ekoperspektiv, ekoetik eller någonting sånt där och säga att nej, men titta nu när vi utsätter musslorna för det här så ser vi att de trivs inte, det är inte naturligt eller bra att så här. Så det svåra här, och det är svårt med alla typer av opartiskhet och symmetri och så vidare, att hitta det där neutrala sättet att inte ta ställning för någon här. Och det kan bli en intressant seminariediskussion då. Lyckas Kalon vara symmetrisk här eller tenderar han att uppvärdera och nedvärdera vissa aktörer? Ja. Och översätta intresset. Men det betyder att det kommer alltid finnas en slags vetenskaplig punkt som man vill välja att inte förklara. Mm. Så måste vi förklara hur vi vet då att den här typen av muskler kanske, vad ska vi säga, låt säga att en annan muskler inte kan växa i huvud taget i kallt vatten eller i något liknande. Vi använder vetenskap för att säga att förstå musklernas intresse, och då har vi ändå fått ut punkten, det är ändå en black box som vi använder för i det här fallet. Ja, och här kommer vi till problemet att när Kalon, det är att vi går från osäkerhet till säkerhet, och att när vi går in och beskriver, så här blir det ju så att i början här innan så vet vi ingenting. Vi vet ju inte om det kommer funka eller så. Så då kan vi inte använda oss av den vetenskapliga beskrivningen, eftersom ingen har ställt frågan, ingen har försökt ännu. Så vi har ingen aning om det.
Och sen i efterhand så kan vi då se att de här experimenten visade att de misslyckades att få muslimerna att förändra sig. Och först då kan vi säga någonting från naturen. Så det är också den dimensionen då i det. Att när vi går in i forskningen när den är osäker, då vet vi inte vad utfallet kommer vara. Nu vet vi i efterhand här att just den här forskningsprojektet misslyckades. Men det misslyckades ju inte bara med hänvisning till att naturlagarna inte stod i, så att säga, fas med forskarnas frågor. Utan det fanns andra saker. De här gjorde inte som de skulle och så vidare. Så vi kan på förhand inte veta om det är naturen eller samhället som ska förklara om det lyckas eller misslyckas. Och det tror jag liksom att så för Kalon så kan det väl liksom, när vi tittar på det här då, så alla de här kan så att säga fälla forskningen. Så det är ju så att säga, medans typ för en logisk empirist så är det bara det här som kan falsifiera eller verifiera ett påstående. Men här kan vi i praktiken, så är det ju att de här ger sig ut dagen innan julafton med sina båtar. Och då får vi en osäkerhet, då vet vi inte, hade det här lyckats som de här hade gjort, eller hade det så här, vad är det som ger utfallet här då? Och det är väl lite det att i termer av, så argumentet är väl att i efterhand så blir det lätt att se, var det natur eller kultur som gjorde att det här lyckades eller misslyckades? Och när det lyckas då, när vi lyckas få fakta om någonting, när vi får ett etablerat faktum om någonting, att jag vet inte, jorden snurrar runt solen eller någonting sånt där, i efterhand så är det bara, då talar ju naturen för sig själv. Då vet vi att det är naturlagarna som har fällt avgörandet. Men när vi ser det här, vi kallar dem då för science in action, när någonting händer, då kan vi inte på förhand säga vad det är som är, så att säga, den faktor som leder till lyckad eller misslyckad forskning. Ja, det finns massa med konstiga problem med detta. Och det här blir någonting som också då tas emot kritiskt, dels inom vetenskap och teknikstudiefältet som vi kommer ifrån. De här sociologerna tycker att det här är galenskap. Vi kan inte använda samma språk för natur, utan vi ska bara titta här på forskare och forskarsamhället och hur de har olika tankar och funderingar och sociala intressen i att, så att säga, när de har kontroverser med varandra. Och det här är galenskap. Det här är upphov till en stor debatt på andra halvan av 80-talet där de här diskuterar med varandra. Men det kan man göra en hel kurs av den debatten. Men han tänker sig att detta är något som vi liksom applicerar i efterhand för att förklara forskningen snarare än att det ingår i liksom någon metodik av hur man bedriver forskning. Ja, precis. Så det här är ju så att säga en beskrivning av vetenskapen i samhället, kan man säga. Ja. Det är ingen preskription. Så det finns inget normativt i detta. Utan det här är så att säga... Ja, det finns väl någon att man, alltså, det skulle vara att man inte använder den här typen av språk när man pratar om det, eller att man inte använder autismen till exempel. Ja. Det är ju en normativ beskrivning. Och Kalon skulle ju säga att det här ger oss en mer sann beskrivning av hur vetenskap går till i praktiken jämfört med andra perspektiv då, så att ha musslorna Saint-Brieuc. Ja, det är samma sal.